Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag så ska vi prata om nybörjarsminkväskan. Vi fokuserar på budgetsmink eller så kallade drugstore smink. Allt är inte tvärbilligt, men det är definitivt det billigare spektrat. Den här videon är alltså för dig som liksom ska börja om med din sminkväska, eller börja från början, eller hjälpa din dotter, son, whatever, att bygga ditt egna sminkit. Och det här är alla stegen i rutinen. Och jag kommer också sminka mig under tiden vi gör den här videon. Men vi kommer alltså gå igenom varenda steg från ett till, eller liksom från primer till ögonbryn till, ja men ni fattar, hela vägen liksom. Så idag så tänker jag att vi fokuserar på sminkväskan. Och med det sagt så hoppar vi in direkt. Vilken ordning man gör sminket har egentligen ingenting med den här videon att göra, men vi gör alla i olika ordningar. Jag börjar alltid med mina bryn. Och varför gör jag det? Jo, för att den typ av brynprodukt som är väldigt trendigt nu och som jag tycker väldigt mycket om, de funkar bäst på hud som är helt liksom ren. Det är ingen produkt här. Jag är också noga med att inte få något solskydd och sånt upp i ögonbrynen, så att det liksom klubbar upp där. Men hur som helst så finns det två stycken typer av brynprodukter som jag tror att de flesta tycker om eller gillar. Det är någon typ av gelé och det är någon typ av vax. Det är de två som trendar allra mest. Det finns tusentals olika brynprodukter. Och det här är två som jag tycker väldigt mycket om. Ingen av dem är super billiga, men ingen av dem är heller super dyra. Det här är Brow Game Cosmetics Instant Brow Lift Vax. Det är mitt favoritvax till ögonbrynen. Och man tar helt enkelt lite på spolen och jobbar in i brynen. Det andra alternativet jag har är alltså NYX The Brow Glue. Och det går att använda bara som ett vanligt gelé. Alltså man bara borstar det lite så sitter brynen där de ska. Eller man kan trycka upp dem så man får den här lite mer laminerade looken. Det här är två extremt bra brynprodukter som jag tycker extremt mycket om. Och lättaste sättet är helt enkelt att bara jobba in det här som ni ser här i videon nu med en spoolie, så som du vill att ögonbrynen ska sitta. Man behöver inte ha den här superstora laminerade looken som jag har, utan även om man bara vill, du vet, att brynen ska sitta där de sitter, man vill bara köpa dem lite, så funkar en sån här produkt alldeles utmärkt. När brynen sitter på i mitt hem så går man över till ögonskugga. Och innan man lägger ögonskugga av något slag så lägger jag alltid ögonskuggsbas. Jag har egentligen bara ett enda tips. Jag tycker att det är ett jättebra ställe att börja på. Allt smink är aldrig för alla. Jag försöker generalisera till en så stor grupp människor som möjligt. Men har ni några specifika frågor eller vet att något inte funkar för er, skriv dem här nedanför så ska jag komma ihåg och försöka komma ihåg och svara på dem. Men en ögonskuggsbas är ett absolut måste. Varför, hur och när och så vidare. Ett tunt lager över hela ögonlocket som hjälper till att ögonskuggan sitter bättre, längre, den är enklare att jobba med och så vidare. Min favorit är Gloss Gods Eyeshadow Base. Jag har i färg nummer 3. Och det jag gör helt enkelt är att lägga som sagt ett tunt lager över hela locket, så att man får en jämn applikation utav ögonskuggan. Och det är ett absolut måste tycker jag, för att ögonskuggan ska sitta bra hela dagen. Ett jättebra tips med ögonskuggsbas är också att komma ihåg att använda en blöt svamp för att ta bort överflöd. Man vill liksom inte att det ska ligga en massa extra produkt mitt på sina lock, men man vill också att det ska vara ordentligt täckt överallt, så då är en svamp ett superbra alternativ. När det kommer till ögonskugga då, så är ju ögonskugga absolut svårast att rekommendera i den här typen av video. För här försöker vi tänka att vi har inget smink, vi ska bygga om våran sminknecessär. Vad behöver vi? Och när det kommer till ögonskugga så kanske ni behöver jättemycket och ni kanske behöver jättelite. Det beror helt på vad ni gillar, ni kanske vill ha något jätteneutralt. En del kanske räcker bara med highlighten på locket och bronsen i din globskugga liksom. Alltså i den här rörliga delen av locket liksom. Och det funkar, absolut funkar det. Men om ni är personer som ändå vill ha lite ögonskugga, så har jag några väldigt, väldigt billiga alternativ. För det första så har jag ett av mina absoluta favoritögonskuggor oavsett prisklass. Och det finns massor av färger, men jag tog fram två stycken neutrala. Det här är Nude Awakening och Walking on Eggshells. Och det här är alltså två stycken paletter ifrån märket Wet n Wild. Säljs bland annat på Coco Panda, Lyko, kanske Nordic Feel också.
Jag länkar ju givetvis, jag får inte upp de här nageljävlarna. Men det här är alltså superfina neutrala paletter. De här finns för typ inga pengar, alltså runt 100 lappen för de stora och mindre än så för de små. Och det här är två stycken fantastiskt fina neutrala. Nude Awakening är en av mina mest älskade neutrala paletter någonsin. Jag vet att den här inte ser så jätteanvänd ut, men det är för att jag fick en ny inför ett samarbete typ i våras. Men jag har alltid haft den här i min kollektion och den är pissigt fin. Superbra alternativ för det första. Och de finns i lite mer poppiga och roliga färger. Det finns i mer rosa toner och mer varma toner och sånt också. Det här är bara deras mest typ neutrala, nude. Jag hatar det grejen för det är ju bara nude på några människor. Men ni förstår, neutrala paletter i alla fall. Sen så vet ni att jag pratat om de här 1000 gånger. Och i omgångar så är de här alltid slutsålda. Men det här är 5 pan paletterna ifrån Catrice. De säljs exklusivt på... Wow, vad rev jag ner nu? Nej, ja ja, ups ups. De här säljs exklusivt på ja, Lord have mercy, Lyko i Sverige tror jag. Det här är 5 in a box mini eyeshadow palette. Det finns en varm, en mer neutral, en mer blåkall, en ljusare neutral som är så fin. Det här är nog min favorit utav dem tror jag. Det är golden nude look. Och sen så finns det en som är lite mer rosig i tonen. De här kostar legit typ 50 spänn. Och de här är riktigt riktigt bra, om jag får säga så själv. Så här har ni ett jätte jätte jättebra budgetalternativ om ni liksom vill börja någonstans med ögonskugga och liksom inte har någon eller speciellt många. Men givetvis måste jag också slänga in någonting som är otroligt otroligt färgglatt. Och det här är en av de bästa färgglada paletterna tycker jag, just på grund av formatet. Det här är Brights, Ultimate Brights ifrån NYX i deras mini. Och jag tror kanske att den här är på väg att utgå. Men jag ville ändå slänga ut, den finns att köpa idag. Jag såg den i butik bara här typ för en vecka sedan. Den finns definitivt att köpa. Men det här är 6 stycken färgglada färgskuggor som är matta. Här är inga skimmer, de andra har blandade skimmer och matta. Men de här är så härliga. Och just den här varianten som jag håller i här är också relativt ny. Men jag har haft flera stycken såna här varianter innan. Ni har sett mig rekommendera dem här i många år. De är verkligen så himla fina och så himla mjuka. Så den här kan jag verkligen rekommendera om ni vill ha en liten pop of color. Så där har ni några riktigt bra. Och jag tänker att jag gör en, som ni ser här i bild såklart, en väldigt enkel sminkning som är effektfull. Jag blandar en av de här mer neutrala paletterna och den här ifrån Wet n Wild. Och här ser ni verkligen hur enkelt det är att introducera lite färg i din ögonskugga. Så att det inte behöver vara liksom, det behöver inte alltid vara boom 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 bara för att det är färg. Det finns personligen ett steg som jag absolut älskar och som alla andra i hela världen verkar att hata just nu. Och det är för att alla tycker att det är svårt och det är såklart eyeliner. Och den bästa start eyelinern på marknaden oavsett prisklass tycker jag är NYX Professional Epic Ink Liner. Det finns några anledningar till varför den här är den bästa, framförallt nybörjar eyelinern på marknaden. Den är i en enkel pennform så den är enkel att hålla, vi är allihopa vana typ att skriva och så. Den har också en väldigt tunn spets, men framförallt spetsen har hårstrån och inte en, det är inte en solid liksom svamp längst ut, utan det är liksom hårstrån. Och det gör att den är otroligt enkel att manövrera och liksom göra linjer med. Och den sitter också fint under dagen, den är väldigt prisvärd, den håller väldigt länge. Ett tips som jag dock har hört från många, jag har köpt 15, kanske 20 sådana här i mitt liv. Jag vet inte ens om det räcker ärligt talat om jag tänker efter. Men jag älskar den här, jag har aldrig haft problemet. Men en del påstår att den här delen läcker. Med det sagt så har ju inte jag mitt smink typ som i en sminkväska hela dagen, utan de ligger ju här i sina lådor och så. Så att jag tror att mitt smink blir ganska väl behandlat. Så att jag kan inte svara på om det är ett problem generellt. Jag har bara hört folk säga det, så det kan vara värt att notera att den kanske läcker. Man får väl hålla lite kik på den helt enkelt. Men utöver det så tycker jag att det här är en av marknadens absolut bästa eyeliners av många anledningar. Men framförallt för att den är både enkel manövrerad och så. Jag har flera stycken tutorials på kanalen hur man gör en perfekt eyeliner, inklusive i mitt Instagram-flöde. Så ni kan titta på det här, men givetvis får ni också se nu hur enkelt jag tycker att det är.
liten då, så är det så här att jag ska ju sätta på mig ett par fransar givetvis. Och när det kommer till fransar, där går det liksom inte att ge en universell lösning överhuvudtaget. Jag vet inte vad det gillar för längd, hur dramatiska och så vidare. Men en frans som jag verkligen, verkligen, verkligen har älskat senaste månaderna, kanske sen april kanske någon gång, eller egentligen lite tidigare, men det är först då som jag typ bara har använt dem på väldigt, alltså ja, jag älskar dem i alla fall. Och de är enkla att applicera, de är väldigt naturliga men de ger ändå någonting, och de är relativt billiga. Det här är från märket Ardell som gör de världsberömda Demi Wispies, och det här är deras Naked Line, och det är då det hela den här liksom serien med peach eller vad man säger. Och jag har tre stycken oöppnade här. Ni har sett mig använda dem hur länge som helst, hur mycket som helst. 525 eller 425 är de som är längst och också mest typ så här traditionella. Superlätt att applicera, väldigt tunt band. Sedan så har ni 421 som är lite mer wispy, inte riktigt lika långa, otroligt enkla att sätta på. Och 424 är, jag tror det är enkla att sätta på, Lord have mercy, är lite mer wispy och längre i ytterkant. De här tänker jag också att vi använder idag. Det här är alltså 424. Jag älskar, jag hade dem också här någonstans, men jag hade inte dem här framme bara för det. Skitsamma, jag har älskat 420. De är mycket kortare och mindre. Men när jag har eyeliner också så vill jag inte att det ska försvinna helt. Så jag kommer att applicera de här fransarna om en sekund. Men först så ska vi givetvis prata om mascara. Och en mascara som ni vet att jag absolut älskar och pratar om väldigt ofta är Art Deco's volymmascara. Det är en av de absolut bästa mascarorna i prisklassen. Jag tror att den kostar 179, så den är inte tvärbillig. Ni vet också att Essence Lash Princess är ju absolut ljuvlig om ni vill ha en ännu billigare mascara. Men jag älskar Art Deco's Volume Supreme mascara, för att jag har aldrig hört någon inte tycka om den här. Och jag tror inte ni behöver se mig göra värsta klippet, men de här är så, ja men den separerar så himla fint, den är så himla lätt att använda, den sitter fint hela dagen. Den är inte vattenfast men den sitter superfint genom typ fukt och lite andra så. Så när jag ska ha lösa konfransar, då ser jag bara till egentligen att mina egna fransar är svarta och inte mycket annat. Med det sagt så är de här absolut ljuvliga, eller den här är absolut ljuvlig att använda. Jag tror att jättemånga av er kommer tycka om den. Om ni vill ha en bra, relativt billig mascara, så är det här ett jättebra alternativ om ni inte vet när ni ska börja. Jag har också hört att det är många som har lite känsligare ögon. Jag har inte det, som verkligen har tyckt om den här. Det här är så Art Deco's Volume Supreme mascara, och jag har använt den 10 miljoner miljarder miljoner miljoner miljarder miljoner miljarder miljoner miljarder videor, och jag älskar den så mycket. Men jag hoppar över och applicerar då 424 på ögonen. Och jag använder givetvis Duos gröna strip-on lash. Det är ett latexfritt lim som jag tycker är överdrivet bäst på marknaden. Det finns ingenting som Duos gröna latexfria lim, sitter hela dagen. Och tillsammans med de här fransarna från Ardell så sitter de hela dagen utan några konstigheter. Och de är bara, de här fransarna är så bra, de är så lätta att ta på. Det finns inget bättre än ett par riktigt nice fransar. Jag gillar verkligen de här från Naked-serien generellt. De är så himla lätta att applicera, det tar liksom ingen tid överhuvudtaget. Jag har också plockat fram, jag tänker att jag inte kommer använda någon idag, jag hade kunnat göra det, men jag ville bara visa, det är många som brukar fråga efter färgglada kajalpennor. Jag har också använt de här 1000 gånger, speciellt den gula och den lila har jag använt så många gånger. Men det här är alltså Intense Eyeliner Precision ifrån Isadora. Finns också i brunt, svart, vitt, beige, du vet så. Men jag har de färgglada. Och de här är superfina om ni vill ha ett bra budgetalternativ kajalpenna, både på insidan och utsidan utav ögat. Då hoppar vi över till basen, alltså ansiktet. Och det finns så mycket olika typer av produkter. Jag har försökt att hålla mig liksom med en eller två eller tre rekommendationer på varje steg. Och vi börjar med primer. Och där har jag två stycken alternativ, lite billiga alternativ som jag tror att ni kommer tycka om. Antingen så är ni lite torrare, stramare och behöver mycket fukt, men också en släng utav fett. Och då rekommenderar jag er verkligen det här. Det här är Calming Centella Pre-Makeup Primer Mask ifrån Budgie. Det är ett utav Kicks egna märken och säljs där. Det andra alternativet, om ni vill ha mer sminket
ska hålla, det sitter fint och så vidare, men det håller inte hela dagen. Då är den här för dig om du är oljigare eller även om du är torr och bara behöver någonting som suger fast makeupen, så är NYX Plump Right Back superbra. Det är också ett otroligt fint budgetalternativ till Milk Makeups Hydra Grip. De är inte identiska, men de är väldigt lika, och framförallt så får jag väldigt liknande resultat på ansiktet. Jag älskar båda de här. Båda får sminket att sitta snyggare, bättre och längre. Och en primer är till för just det. Så är du mer torr eller har problem med att sminket inte sitter snyggt, då tycker jag definitivt att den här är, för då krävs det ofta att man blir lite fett i huden. Man kan också ta ganska lite om du inte vill ha för mycket liksom glid. Man kan också använda den precis som det står här, alltså som en mask man lägger på, tänk som en kräm. Och så gör du ögonen, och innan du går in med basen så liksom torkar du bort det och går in med en annan primer, som till exempel den här. Det funkar också jättebra. Men båda de här alternativen är otroligt fina som primer. När det kommer till foundation, färgade dagkrämer, CC creams, DD creams, det finns allt möjligt, BB creams, det finns flytande foundations, det finns mineral foundations, det finns allt. När det kommer till foundation är det otroligt svårt, men jag har tre stycken alternativ som jag tycker ringar upp väldigt många olika hudar. Med andra ord, kanske inte varenda liten person, men många. Och här har vi egentligen tre stycken ganska olika produkter som ändå är ganska lika. Och jag börjar bara i ett hörn. Om du vill ha en lättare täckning med, vad ska man säga, en lättare täckning med lätt till medium, ja, vad ska man säga, alltså lysterstyrka. Med andra ord, du vill ha lite lyster men inte vansinnig lyster, och du vill ha lätt täckning, så rekommenderar jag Skin, jag får hår i näsan, Tinted Hydrator från Wet n Wild. Jag har den i två färger här, och det är en väldigt väldigt lätt produkt som sitter fint på huden, täcker lite grann, inte vansinnigt mycket, men jämnar ut och är otroligt lätt att applicera på huden. Också otroligt otroligt billig och bra. En annan produkt som jag verkligen tror att många av er kommer tycka om, den har medium täckning men är matt. Det här är alltså en skin tint som också ger näring till huden, ifrån NYX Professional Makeup. Det här är deras Blurring Tint Foundation, och det är en lättare till medium täckande produkt som är matt på huden. Sitter otroligt fint om du brukar svettas mycket och så vidare. Och om du är typen som älskar hela skin tint trenden och lite lättare täckning men inte vill vara sådär glansig, så är den här då Blurring Tint Foundationen ifrån Bear With Me serien från NYX Professional Makeup ett superbra alternativ för alla de som vill ha lite mattare. Och en annan produkt som jag vet att så många utav er älskar, och det är en kultfavorit av en anledning, det är Luminous CC Cream. Här har vi ganska mycket lyster men lite mer täckning. Jag skulle säga att den har ganska hög medium täckning. Finns i ett ganska bra urval av färger numera, och den har, alltså man får verkligen helt felfri, jämn, lystrig hud som sitter hela dagen. Finns också i typ alla färger du kan tänka dig, från Maxi till Kix till Åhléns till you name it. Så den är otroligt lätt att få tag i. Så om du någon gång är i en pinch och bara shit, jag åkte ifrån min foundation eller whatever, så kommer ni att älska Luminous CC Cream. Och det är en otroligt bra produkt. Nu ska vi gå vidare till concealer. Och när det kommer till concealer är det samma sak där. Du kanske vill ha fulltäckande, du kanske vill ha matt, du kanske vill ha lyster, du vill ha lättare täckande, du vill ha något som täcker finnar och så vidare. Men här har jag tagit två typer av concealer som jag tycker är mest efterfrågad och som är mest omtyckt. Och det är två stycken som jag tycker väldigt mycket om. På ena sidan så har vi också från Lumina, de är otroligt duktiga på basprodukter. Det är Luminous Invisible Illumination Serum in Concealer. Jag har den i färgen Light, och det är en helt fenomenalt bra produkt. Och sedan så har jag då Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Och det är en mer fulltäckande, matt, supertäckande produkt som du kan använda både på finnar och under ögonen. Och jag kan säga rakt upp och ner att båda de här två är otroligt bra. Det som skiljer dem åt är lite täckningsgraden och hur mycket lyster du vill ha. Så om du vill ha mer lyster så använder du den här som jag använder på ansiktet, med andra ord Luminous Serum In Concealer. Men vill du ha mer täckning och en lite mer matt finish, så ta Liquid Camouflage High Coverage Concealer ifrån Catrice. Att sätta sminket under ögonen eller ansiktet generellt tycker jag handlar otroligt mycket om vad du har för hudtyp. Att sätta
tvätta ansiktet och pudra, bejka och sånt har varit väldigt trendigt väldigt länge. Men jag skulle be er att tänka om lite när det kommer till att pudra ansiktet. Om du är en person som ett sminket luckras upp väldigt mycket under dagen, då tycker jag, eller liksom det klumpar sig, det delar sig, det separerar, då kan jag tycka att det är bättre att låta bli puder. Det är lättare att slänga ner liksom en liten så här svamp i din handväska till jobbet eller whatever, och bara du vet när du går och kissar så bara bländar ut allting igen. Har du inget puder så blir det ingen sörja, det är bara att blända ut allting igen liksom. Förstår du, alla krämprodukter och så vidare. Med det sagt så tror jag att många av oss vill sätta sminket för att det ska sitta bättre, det ska sitta längre. Man vill inte vara så här glansig i hela ansiktet och så vidare. Och då finns det jättemycket bra puderprodukter, men en bra i som liksom också har varit en kultfavorit hur länge som helst är ju den här ifrån Lumene. Det är deras Sheer Loose Powder. Den brukade ha, om ni minns, ett marineblått lock som det bara stod Lumene på. Om ni känner det, det är precis samma produkt och den är otroligt bra att både bejka, sätta och återapplicera under dagen med om man gillar den lite mer matta finishen. Jag tar i regel ganska lite puder när jag pudrar ansiktet för att jag är torr. Med det sagt så vill inte jag se hur glansig ut som helst, liksom överallt. Så tveka inte att sätta ansiktet med ett puder, men tveka inte heller på att testa att inte göra det. Det är fler hudtyper och vad ska man säga, människor som gillar en viss typ av smink än vad man tror som skulle föredra hur sminket beter sig och hur det känns under dagen om du låter bli att pudra. Så testa dig fram lite, men det här är ett otroligt bra startpuder att börja med. Vi vet ju allihopa att det finns många olika kategorier nu för tiden. Vi har krämprodukter, vi har flytande produkter och vi har puderprodukter. Och det har jag i samtliga kategorier, alltså både rouge, highlighter, bronzer. Alltså en kräm, ett puder, ett flytande. Vad du gillar kan bara jag gissa. Men jag har givetvis ett förslag av varje i de här kategorierna. Och då har jag tagit, jag gillar väldigt mycket produkter, det vet ni. Men här har jag tagit tre stycken som är lätta att få tag i och som är väldigt, väldigt omtyckta. När det kommer till bronzer så har jag som sagt ett flytande, ett kräm och ett puder. Radiant Cream Color Sticken ifrån Beauty Axe som är Kicks egna märke är otroligt fina. Både i rouge, highlighter och bronzer. Men bronzersticken är välbalanserad, lätt att jobba med. Jag hade jobbat med den här med ett kräm. Det är ett otroligt bra, eller med ett kräm med en svamp för att applicera. Och det är ett otroligt bra krämstick att börja med. Vill man istället ha ett flytande variant så kan jag verkligen rekommendera Lumene's Invisible Illumination Liquid Bronzer. Jag har den i färgen Summer Glow. Den kommer att vara lite, lite för mörk för mig i höst, men jag kan ta lite, lite mindre. Men jag är ju också extremt, extremt blek. Älskar den, otroligt lätt att applicera. Om du är en person som inte i regel gillar krämprodukter för att de inte torkar ner någon gång liksom helt på huden, de är alltid lite lite kladdiga, så är sån här typ av produkt väldigt bra för de är vattenbaserade och torkar liksom ner på huden, pigmentet torkar ner helt enkelt. Väldigt bra alternativ. Men det som jag ska använda här på mitt ansikte är då puderbronsen, just för att det var länge sedan tyckte jag som jag använde det. Det här är Essence Sun Club Luminous Bronzing Powder. Det här är 20 Sunkissed in California. Samma sak där, den här kommer att vara lite lite för mörk på mig i höst. Men puderbronzer är kanske det lättaste sättet att börja. Är man dock väldigt torr så rekommenderar jag en krämprodukt. Och lättaste sättet alltid med en puderbronzer eller puderprodukter generellt är att ta fluffiga penslar. Jag föredrar en väldigt väldigt stor pensel. Det här är Flairs Jumbo Powder Brush som ni ser mig använda. Att applicera då bronsen ordentligt i hela ansiktet så att det blir stort och fluffigt. Och det inte blir så hårda hårda kanter helt enkelt. Jag applicerar det som en trea kan man säga i yttre delen av mitt ansikte. Och den här är absolut ljuvlig. Och bronzer är verkligen det steget som jag tycker gör allra allra mest med ansiktet. Man får tillbaka lite liv och lite skuggor i ansiktet. Så om ni liksom vill börja någonstans och inte börja med alla dessa stegen, så tycker jag definitivt att solpuder med en stor fluffig pensel, den behöver inte vara så här stor och det behöver inte vara precis den här. Men just att du kan göra, ni vet, det här så att man ser liksom lystrig, fräsch och inte så död ut helt enkelt. Nej, men att man får liksom lite liv och lite struktur tillbaka till ansiktet. Samma sak här då med rouge har jag ju då i samtliga steg. Vi har krämrougen ifrån Beauty Act as well. De är otroligt fina. Det här är alltså deras Radiant Cream Color Stick. Det här är i färgen Meet Cute som är min favorit. Och den är absolut ljuvlig, lätt att applicera, lätt att liksom använda, få ett väldigt fint resultat.
Använder du också produkter utan en foundation eller en sån typ av bas, du använder alltså bronzer, rouge, highlighter och så utan foundation, då tycker jag att ett krämstick så här är absolut lättast, för det kommer sjunka in otroligt fint i din naturliga textur i huden. Flytande produkter är ju chef's kiss. Och det här är liquid blushen, alltså liquid love ifrån Gloss God. Och de är otroligt trevliga. Alltså jag älskar dem, de är väldigt lättapplicerade och väldigt lätta att jobba med. Lägg lite på handen, dotta lite så här. Alternativt dutta med en pensel eller en svamp. Otroligt fina om du gillar ett flytande alternativ. Och till puderblushet som vi också kommer använda idag. Jag tog fram två random färger här, de är också ifrån Lumene. Alltså Lumene är verkligen grymma på bas alltså. Det här är deras natural glow blush. Jag har coral glow och berry glow. De är inte helt matta, men de har inte heller något glitter i sig. Jag kommer nog blanda ihop båda de här färgerna idag. Eller använda, nej, jag kommer använda berry glow förresten. Och jag applicerar egentligen bara rouget på mitten av mina kinder, där man har naturlig rodnad, mitt på kinderna, för att få en mjuk rouge helt enkelt. Och jag använder en fluffig pensel även där, så att jag får ett riktigt mjukt resultat. Och sen är det då samma sak när vi kommer till highlighter. Men alltså snälla, förlåt, men jag ser så fräsch ut nu. Och om jag ska vara helt ärlig så använder inte jag highlighter varje dag längre. Oftast använder jag väldigt lystgivande produkter som inte i regel behöver så mycket annat. Och jag har lite naturlig lyster i huden som också kommer bli mer liksom mjuk under dagen, när man liksom lever och svettas och det smälter med värmen och sådär. Med det sagt så är en bra highlighter svårslaget. Vi har samma sak där. Kräm highlighter sticken ifrån Beauty Act är absolut ljuvliga. Det här är champagnefärgen som är Sen har vi den flytande Lumene Invisible Illumination. Jag gillar den här som heter Rosie någonting. Nej, jag bara skojar, det här är Midnight Sun bara för det. Men den här är också jättefin. Jag hade tänkt att ta Rosie Dawn som är lite mer, ja, som sagt, rosa tonad. Och den är superfin, men den här är också så himla fin. Och sen har jag då också highlighten som ni kommer se mig applicera här. Och det är Wet n Wild's puder highlighter. Jag har här i färgen Blossom Glow. Och det är några av dem. Alltså den är så intensiv och fin. Och den är en av marknadens bästa highlighters. No questions asked. Jag applicerar det på högpunkterna, på mina kinder framförallt. Man kan också applicera det på andra högpunkter beroende på hur mycket lyster man vill ha. Men jag gillar då att applicera på högkinderna. Eller hög, vet du det, högsidorna utav mina kinder. Hög punkterna av mina kinder. Och sen så tycker jag att alla borde ha, gud vad mycket lyster jag har nu, damn girl. Okej, ja, jag älskar det. Ni kan ta lite mindre om ni inte vill ha så mycket. Men det är setting spray. Och jag har älskat den här, alltså ni ser det är inget kvar i den. Men vad jag har förstått det som så har den här utgått. Men när jag sa det sist så var det någon som sa, den finns visst att köpa. Så om ni får tag i Fresh Face Fixation Setting Spray från Berry M, köp den, den är så bra. Men en annan riktig budgetfavorit som jag älskar, och jag köpte ny väldigt väldigt nyligen, för jag använde den mycket i sommar, det är Fight Dirty Setting Spray från Wet n Wild. Jag testade den första gången någon gång i våras, innan ett samarbete jag hade med Wet n Wild då, och jag älskar ju Wet n Wild, men hur som helst så hade jag den flaskan, jag har använt slut på den och jag har nyligen beställt en nytt nu när den äntligen kommer tillbaka i lager. Och det här är Fight Dirty Detox Setting Spray. Jag vet inte, om jag ska vara ärlig, hur mycket, alltså jag vet inte vad detoxen gör, men det är en super super fin setting spray. Och den har också en super, nu har den fläkt igång här, men den har en så himla fin mist verkligen. Så vill ni ha en bra setting spray så är det här ett jättebra alternativ. Note, den är lite parfymerad dock, om ni har problem med det. Så jag bara sprayar. Mycket gillar jag. Åh, den luktar typ lite kamomill typ. I love it so much. Ja, den är ljuvlig. Och det är riktigt bra setting spray. När det kommer till läppar, som är också det sista i våran lilla bygg din sminkväska från start nybörjar edition, så finns det då läppar. Och jag har flera stycken typ varianter och typer av läppstift. Och jag har jättemycket, nu slängde jag iväg ett läppstift som jag ska prata om på marken. Hur många gånger tror ni att jag har tappat saker i den här videon som vi har klippt bort?
Alldeles för många skulle jag vilja säga för övrigt. Jag letar efter min mascara i 20 minuter förut. Men hur som helst så finns det ju jättemycket läppstift som jag tycker om i prisklassen. Men här är 4 stycken som jag tror att ni kommer att tycka om extra mycket. Och jag vet inte riktigt vilka. Jag kör glans först. Ett superbilligt glans om du vill ha någonting som bara ger lyster på läpparna. Lätt att slänga ner i väskan. Eller du inte använder glans så ofta, men de här är riktigt bra. Det här är från märket Essence, eller Essence. Och det här är deras läppglans. De här kostar typ 25 kronor. Finns på Lyko, Coco Panda och så vidare. Jag länkar dem här nedanför. Och är ärligt talat ett av marknadens bästa gloss. Förpackningen är inte dölyxig, men de luktar gott. De är typ så här, typ de här är som jag har, som jag tog fram nu. Jag tog bara fram 2 random, jag har alla. Det här är Lovely Litchi och Proud Pitaya. Och de luktar, du vet, som till exempel den här luktar ju då litchi. Super super glossig, super lätt att ha med sig. Så billiga, älskar, och de är ju rätt söta alltså. Skitbra gloss. Vill man ha en läppolja som är väldigt trendigt, som är då en läppolja, skillnaden på ett läppglans och en läppolja är, de ser kanske likadana ut på läpparna, men en läppolja är i regel lite mer återfuktande och torkar inte ut läpparna lika mycket. Och en av mina absoluta favoriter någonsin, men också i prisklassen, är Fat Lip Oils ifrån NYX. Jag älskar förpackningen, jag älskar färgerna. Det här är 3 av mina favoriter. Det är Mist Call, My Man och Follow Back, som är då den är lite mer bronsiga. Och de här är så himla fina. Och jag älskar formulan. Jag gillar också hur återfuktande och härliga de är. Är du en person som vill ha läppstift men inte jättemycket färg på läppstiften, alltså tänk att det är, du behöver nästan inte ha någon spegel, man behöver inte vara försiktig, det är lätt att återapplicera, men de sitter väldigt bra, så tycker jag att de här är ett jättebra alternativ. Det är ifrån L'Oreal och det är deras Glow Paradise. Och jag tog bara upp, jag har flera av de här, men jag tog bara upp 3 random färger som jag har. Just de här 3 råkar vara nude. Men det här är alltså lite mer, vad ska man säga, ja men ser ni, när jag målar så här så ser ni att det är färg, och jag kan också bygga upp dem lite om jag vill. Men det är ingen vansinnig mängd färg, förstår ni. De har också lite glans och lite tjusch i sig, men inget liksom vansinnigt, om ni förstår. De är alltså otroligt förlåtande och lätta att applicera. De är också väldigt prisvärda, finns på typ alla ställen som Kix, Åhléns, Maxi och så vidare. Superlätta, jag länkar givetvis allt här nere, men ja, och de finns också i supermånga superfina, vad ska man säga, nudes för alla hudtoner. Absolut ljuvliga, så bra. Men jag vill ha något lite mer färg idag, och ett av mina favorit i prisklassen läppstift som har mer högpigment är Art Deco läppstift. Jag tog bara 3 random här också. Det är, ja, jag tog ändå 3 relativt olika. Ska se här om jag kan snurra upp dem åt er, eftersom det inte syns. Men det här är alltså 3 stycken, som sagt, jag har typ alla de här också. De är så trevliga. Det röda har inte jag använt någon gång, kanske ska använda det då. Jag vet inte om rött passat eller, de luktar så gott, men de här är så himla trevliga i alla fall. Det här är, jag vet varför jag inte använt den här röda, för den här är lite mer brick red, förstår ni, jag gillar den mer bam, röd, röd, röd. Hur som helst så är de här superfina och superpigmenterade, lättapplicerade. De är bara så jädrans bra helt enkelt. Och vill man ha ett bra pigmenterat läppstift så är det här ett jättebra nybörjarläppstift att använda. Jag applicerar här i bild för övrigt nu 10C. Förlåt, 10Z. Och där hörni har jag hjälpt er att bygga er första sminkväska, er nya sminkväska, er budgetvänliga sminkväska. Och jag hoppas att ni har gillat den här videon. Här i den här enorma nu så finns det alla alternativ som man bara kan tänka sig. Och jag hoppas att det här har hjälpt er på något vis. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar om ni har några tankar, om ni har gillat den här videon, om ni gillade någon färg. Vad ni än tänker så lämna jättegärna en kommentar. Och glöm för tusan inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Det gör så mycket för mig och jag vore så glad och tacksam att ha det här. Och kom ihåg att det bara är några veckor bort nu innan vi börjar öppna adventskalendrar, och det vill ni inte missa. Så glöm inte bort att prenumerera för all del, och tack så jättemycket för att du tittade på dagens video.